Hallå och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Tobbe tipsar. Och ja, det var ett tag sedan, men det är den svenska filmmarknaden. Som man säger på engelska, few and far between när det gäller bra svenska filmer. Men, det fanns ett par valmöjligheter nu i helgen och jag valde att se filmen Dröm vidare. Dröm vidare. Regisserad av Roida Sekelsös och skriven av Johanna Emanuelsson. Dröm vidare är ett drama om Mirja och hennes tjejkompisar i förorten. Där vänskap och drömmar ställs på prov när Mirja kommer ut från sitt fängelsestraff. Och hon slits mellan sitt gamla kriminella liv tillsammans med alla vänner och sitt nya anställda liv. Vi kan bara säga på en gång att Dröm vidare är antagligen, eller det är definitivt, en av de mer sinnelitterära svenska filmerna jag har sett på länge. Filmens regissör, Roida Segersös, som gör sin regidebut här, i alla fall långfilmsdebut här, har ett bildspråk som, även om det inte är det mest unika bildspråk du någonsin sett, så är det väldigt professionellt och väldigt målande. Dröm vidare känns, till skillnad från många andra svenska filmer, som en riktig film. Och jag vet att det låter lite konstigt, men det är sällan svensk film känns som en film. Den här känslan man får när man ser en riktigt bra film, du vet, den här eskapismen, den här känslan av att den här hyperrealistiska känslan att det här är liksom riktiga människor i riktiga situationer, men det är inte riktigt på riktigt. Ni förstår vad jag menar? Och eftersom det inte utspelar sig i verkligheten, så att säga, så kan man ta sig vissa friheter med att förmedla budskap och känslor på sätt som man inte kan i verkligheten. Och det är det fina med film. Men det är inte bara det som gör Dröm vidare så bra. Skådespelarinsatserna är också väldigt integrala i att skapa den här känslan av verklighet och nästan den här poetiska dansen som pågår genom hela filmen. Det är svårt att förklara. Många av skådespelarna gör här också, precis som Roida Segersös, sin långfilmsdebut. Men det märks absolut inte. För i samband med Roidas väldigt professionella men samtidigt organiska registil så skapar det ett utrymme för några riktigt underbara skådespelarprestationer. Men det som verkligen gör Dröm vidare till en av de bästa svenska filmerna jag har sett på väldigt länge är dialogen. Och jag vet inte vad ni tycker, men svenska låter oftast, på film i alla fall, ganska stiltigt. Det låter inte så bra på film. Många manusförfattare försöker hålla sig till de regler och ganska strikta regler som finns i det svenska språket. Och använder sig sällan av låneord som vi ju har så väldigt mycket av i svenskan egentligen. De försöker liksom tänka sig att nej, det här är en svensk film, vi får hålla oss till det svenska språket. Medan det må vara korrekt, så känns det inte väldigt realistiskt. I Dröm vidare har Johanna Emanuelsson, som skrev manuset, inte hållit så hårt på det svenska språket. Vi får in en hel del engelska lånord, men också eftersom flertalet av huvudkaraktärerna är flerspråkiga och har ett annat modersmål än svenska, så får vi även en massa lånord från deras språk. Det ger mer organisk känsla till dialogen och det känns mer realistiskt. Det låter som, när de för en dialog i filmen, så låter det som något man skulle kunna höra när man, jag vet inte, åker tunnelbana eller går på stan eller bara går utanför dörren där jag bor liksom. Det låter som en alldaglig konversation och det är någonting man väldigt sällan hör i svensk film. Och om det finns någonting att klaga på i filmen så är det antagligen själva plotten, alltså storyn. För den handlar egentligen om, det är det klassiska, en person med kriminellt förflutet kommer ut ur fängelset och ska göra en sista stöt för att bli fri från sitt kriminella liv. Men slits samtidigt mellan familjen som så gärna vill att hon ska skärpa till sig och leva ett anständigt liv, medan hennes vänner då säger att nej, vi måste göra det här sista, för vi är ju kriminella i grund och botten. Det är en klassiska slitas däremellan och ja, vi har sett den förut, vi kommer att se den igen. Jag menar, det är fortfarande välskrivet och någonting som hjälper till där
klischéerna kan hindra manuset lite grann är väl att Johanna Emanuelsson är en väldigt ekonomisk författare, om man säger så. Det är inte mycket tid som slösas på bikaraktärer eller sidospår, utan här fokuserar vi på de här 4-5 personerna som det verkligen handlar om, och den röda tråden som för dem från början till slutet av filmen. Och det är väldigt skönt att se. Det är som sagt väldigt lite tid som slösas bort på massa strunt. Det är väldigt mycket fokus på det som vi vill ha mer av i filmen som publik. Och faktiskt, vi behöver mer av sånt i svensk filmindustri. För det låter konstigt, men vi behöver fler klischéer i svensk filmindustri. För det är liksom så att först måste man lära sig grunden. Man måste lära sig alla de klassiska idéerna. Och fungerar det bra så kan man börja experimentera med mer unika infallsvinklar eller situationer eller vad det nu kan vara. Svensk film har dock alltid försökt att vara annorlunda och unik. Men eftersom vi i svensk filmindustri aldrig lärt oss grunderna i liksom, vi har aldrig bemästrat fundamenten i att berätta en historia på film, så har vi aldrig riktigt vetat vad som funkar och inte funkar. Rojda Sekersös däremot vet hur en film ska se ut och kan därför lägga solitt fundament av klischéer och välanvända idéer och sedan luta sig tillbaka på dem ifall några av de mer experimentella delarna av filmen inte kanske skulle hålla hela vägen. Och det är det som gör en så välanvänd och klyschig story som den här till någonting väldigt bra i slutändan. För det kräver inte lika mycket av publiken, utan vi vet på ungefär vad som kommer hända, och vi kan istället njuta av alla ingredienser var för sig som då skapar den här väldigt välgjorda filmen. Därför kommer jag ge Dröm vidare 8 av 10. Men det var allt från Tobbe tipsar för den här gången. Nästa gång, jag vet inte. Vi får se när det kommer någon svensk film som verkar bra igen. Men tills dess, kom ihåg att kolla vidare på min kanal. Jag har massa andra recensioner på amerikanska filmer, både nya och gamla. Likea om ni gillar det här, och tryck på den här subscribe-knappen där nere om ni vill se mer. Och kom ihåg att kolla in min Patreon också för att se vad ni kan göra för att supporta den här showen och mina andra shower och kanalen och mig ännu mer. Men tills nästa gång, ha det bra!